Varmt välkommen Elisabeth Svantesson, ekonomisk-politisk talesperson för Moderaterna, tillika partiets första vice ordförande. Elisabeth, det här med alla människors lika värde, vad innebär det för dig? Ja, för mig innebär det, och har gjort det sedan jag var liten, att se och respektera varje människa för deras helt unika person. Att alla människor, oavsett var man kommer ifrån, vad man har gjort, vilken bakgrund man har, så har man ett värde. Jag tror att jag har fått med mig det väldigt mycket hemifrån. Det är många människor i vårt hem som gjorde många olika saker. Men mina föräldrar behandlar alltid människor på samma sätt. Så för mig är det verkligen att visa alla människor respekt egentligen. Och så vill jag ju ta med mig det in i politiken. Mm. Tar man del av Moderaternas idéprogram så talar ni om jämlikhet utifrån kön, ålder, bakgrund, social status. Men däremot så nämns inte funktionsnedsättning. Varför är det så? Men om man läser den här portalparagrafen som jag tror att du är inne på, så säger vi ju att varje människa är unik och äger ett helt eget värde som inte kan förtrampas eller att förverkas. Och sen ger vi inom klammen några, som du är inne på, oavsett då till exempel kön och ålder, ger några exempel. Men det man ska ta fasta på i vårt idéprogram är just att det är varje människa som äger ett unikt värde. Mm. Jag hade också kunnat lagt till oavsett funktionsnedsättning eller sexuell läggning. Men vår poäng är ju att alla människor har samma grundläggande lika värde. Rätten till jämlik hälsa är det övergripande målet som Funktionsrätt Sverige driver inför valet 2022. Och det här beroende på att flera studier visar att personer som lever med funktionsnedsättning har sämre hälsa än genomsnittet. Det handlar om den självskattade ohälsan. Den är 10 gånger vanligare i den här gruppen. Det är fler som medicinerar mot depression, lider av diabetes, övervikt. Också fler som får en senare diagnos vid exempelvis cancersjukdomar. Så Elisabeth Svantesson, de här siffrorna, hur allvarligt tycker du att det här är? Och vad vill Moderaterna konkret göra för att vi ska få en hälso- och sjukvård som är mer jämlik? Jag tycker att det är allvarligt. Dels att olika personer bemöts på olika sätt. Olika delar av landet erbjuder olika vård. Det finns många ojämlikheter i svensk vård. Och en sak som vi vill se, det är ju en nationell hälsofrämjande strategi på nationell nivå. Både liksom, först och främst få bättre statistik så vi vet exakt hur det ser ut. Vi vet ju en hel del. Men sen också ha en strategi som gäller alla. Hur kan vi jobba mer tillsammans, alltså på nationellt plan tillsammans med regionerna för att få en sån här strategi på plats? Och där tror jag också att det är viktigt att er organisation och alla underorganisationer också är aktiva och får delaktiga i det arbetet. Så att vi verkligen har en strategi som är hälsofrämjande. Vi har liksom inte haft det egentligen någon gång och vi jobbar för lite så metodiskt tycker vi. Jag tänkte att vi skulle prata lite specifikt om primärvården. Det är ju någonting som diskuteras väldigt mycket och har gjorts länge. Primärvårdens organisering. Och regeringen har lagt ett förslag till en ny primärvårdsreform. Det här är någonting som delar partierna. Funktionsrätt Sverige har länge pekat på behovet av en utveckling och också en förstärkning av resurserna inom primärvården för att få till mer, bättre kontinuitet och bättre samordning för de som söker vård. Men ni i Moderaterna tycker inte att den här nya primärvårdsreformen är en bra idé. Varför inte då och vad önskar ni se istället? Men vi behöver absolut en reform av primärvården. Men det vi vill se det är ett par saker. Det ena handlar om att vi tycker att alla ska ha en fast läkarkontakt och särskilt personer som har
ja, kanske mer utsatta i kontakt med sjukvården ofta. Ni vet att det är så många olika delar i sjukvården, och så ska man själv försöka hitta fram i allt detta. Att en fast läkarkontakt och ett vårdteam som särskilt jobbar med människor som har kanske mer behov och är mer utsatta när det gäller vården. Vi tycker också att det skulle behövas ett, vi kallar det patientkontor. Det betyder inte att det måste vara ett kontor med fyra väggar. Men en plats där man kan vända sig digitalt eller fysiskt. Där man faktiskt kan få hjälp och lotsas igenom i sjukvården. De två delarna tror vi är viktiga. Men vi behöver ju en reform av även primärvården. För att man ska fånga upp på tidigare personer. Mm. Nu kanske jag inte ska bli för personlig, men min man har exempelvis jobbat som psykiatrisjuksköterskan på en vårdcentral. Ofta så är det bara vissa saker man fångar upp på vårdcentraler, men inte andra behov. Det där tror jag finns jättemycket att göra. Mm. Så ni är inte kritiska till reformen i sig, utan att det är snarare att ni vill spetsa vissa delar. För så som det är nu så är det att man ska bli listad hos den utförare, men ni vill säkerställa att man har sin egen läkare, om jag förstår det rätt. Ja, en fast vårdkontakt, en läkare. Mm. Och du pekar här på psykiatrin och det här liksom se hela människan. Även tandhälsan är sämre, har man konstaterat, bland personer som lever med funktionsnedsättning. Hur ser du på att, eller Moderaterna på att inkludera tandvården i samma högkostnadsskydd som vården? Det här är också det här, att koppla tänderna till övrig hälsa. Ja, vi har inget sånt förslag. Men jag förstår ju att många gärna vill det. Men vi har inget sånt förslag idag. Och det är säkert en fråga som kommer att fortsätta att diskuteras. Det finns ju, på ett sätt kan man tycka att det kan verka självklart. På andra sätt så är det ju också en fråga om resurser naturligtvis. Men istället kanske tidigare också fånga och hjälpa både barn och unga, som egentligen alla barn och unga, att ha en ännu bättre tandhälsa så man inte hamnar i tandvården på samma sätt. Det tror jag är nyckeln. Mm. Jag tänkte att vi skulle lämna hälso- och sjukvården. Vi ska hinna med många områden här och bege oss till skolan. Också detta tyvärr ett område där det finns brister som slår hårt mot personer, elever i det här fallet, som lever med funktionsnedsättning och som gör att många tvingas lämna eller grundskolan utan fullständiga betyg. Vilka konkreta förslag har Moderaterna här för att utveckla skolan till en plats där alla ger samma möjligheter, men utifrån olika förutsättningar? Då skulle jag nämna några saker. En sak som vi ser, det är ju att vi behöver revidera, göra om läroplaner och kursplaner. Idag är det väldigt abstrakt vad man har för kunskapskriterier. Och många elever, säkert om man har autism eller många andra, ser ju, alltså, vad är det som förväntas av det? Det blir väldigt diffust och abstrakt och skapar stress för väldigt många unga med dagens kunskapskriterier. Där behöver det bli tydligare. En annan sak som vi ser, det är ju att elevhälsovården eller skolhälsovården måste stärkas. Idag är det väldigt glapp och på många skolor finns det ju inte en stark skolhälsovård. Här skulle man mycket tidigare kunna fånga barn och se vilka behov man har. Men ta till exempel behovet av en diagnos tidigt. Vi vet ju att väntar man för länge, om man har en funktionsnedsättning eller man behöver en diagnos, så kan det ju bli väldigt problem upp i skolåldern. Man förlorar många år om man inte får den tidigt. Så här har ju, tycker vi, lärarna tillsammans med skolhälsovården en viktig uppgift att fånga elever tidigt. Och därför vill ju vi stärka skolhälsovården. Jag tror att det är väldigt centralt. Så nu dröjer jag. Dessutom är det så att barn- och ungdomspsykiatrin är ju en specialistsjukvård. Alla ska inte dit. Men om man inte har fått någon hjälp på vägen så kommer man till slut dit. Istället för att hjälp tidigt. Då avlastar vi BUP. Men genom att stärka skolhälsovården. Mm. Moderaterna vill se en statlig styrning av skolan. Men värnar också det fria skolvalet. Och enligt skollagen är det möjligt idag att neka en elev en plats. Med hänvisning till organisatoriska eller ekonomiska svårigheter. Och det här är ju också någonting som riskerar att drabba elever med särskilda behov till exempel. Och
Hur ser du på det här att det fria skolvalet på så sätt inte är en självklarhet för en grupp elever? Och den är svår, men i grund och botten ska vi komma ihåg att 85% av alla elever går i en kommunal skola. Och i var tredje kommun finns det bara kommunala skolor. Det är viktigt att slå fast. Och många liksom, friskolor har ju också barn med olika behov. Så att det är ju grunden. Det tycker jag ändå på många sätt fungerar. Sen finns ju en balansgång. Såklart, om man är en liten skola, en friskola, så måste göra stora investeringar eller anställa fler personal utan att man får tilläggsbelopp som vi brukar prata om från kommunen, så är det klart att det kan vara tufft. Men i grund och botten så tycker jag att alla barn har rätt till en bra skolgång och ska kunna välja skola. Men vi har inga förslag på att ändra skollagen i just detta, men det vi har förslag på, det är liksom att just de här tilläggspengarna som kommunerna ska ge till friskolor blir mer lika över hela Sverige. Det varierar ju väldigt stort. Och då kan det ju vara så att man inte riktigt känner som skola att man klarar inte av den stora ekonomiska kostnaden om man inte får pengar för att som kompenserar. Men även om du säger att det här är ingenting som ni vill förändra, ser du att det här är ett problem som kan drabba vissa grupper väldigt hårt? Att man faktiskt inte har en möjlighet att välja att gå i den skola man önskar? Absolut. Visst är det så. Och därför så tycker jag att den här frågan behöver man titta på. Vi är beredda att göra mer. Jag utesluter absolut inte förändringar av skollagen i den här frågan. Just nu är det väl kampen hårdare om friskolor ska få finnas överhuvudtaget. Den kampen måste vi vinna först. Men det här är också en väldigt viktig fråga. Alla barn har rätt till en riktigt, riktigt bra skolgång. Vi går från skolan vidare till arbetslivet. Det är ju knappast en nyhet att många personer som lever med funktionsnedsättning står utanför arbetsmarknaden idag. Och detta också oavsett vilken konjunktur som råkar råda för tillfället. Runt 40 000 personer med funktionsnedsättning är idag långtidsarbetslösa. Och dessutom så har vi reformeringen av Arbetsförmedlingen. Och där har Funktionsrätt Sverige pekat på att många idag får ännu sämre stöd efter den här reformeringen. Så vad säger Moderaterna här? Hur ska man komma till rätta med långtidsarbetslösheten inom den här gruppen? Och har ni också kunnat se och identifiera några tydliga brister i Arbetsförmedlingen så som den fungerar idag? Absolut, och det här är en av de sakerna som gör mig riktigt upprörd. Långtidsarbetslösheten har vuxit och väldigt många som du nämner har någon slags funktionsnedsättning och man har inte ens en kontakt med Arbetsförmedlingen. Jag träffar ju personer som kan gå flera år utan att ha en riktig kontakt. Den här gruppen tycker jag har gömts och glömts bort och det finns väldigt få insatser idag. Vi tycker att man ska jobba ännu mer med subventionerade anställningar, att man får ett stöd för att få pröva på att komma ut på arbetsplatsen. Man har ju prioriterat lite andra typer av till exempel extra tjänster för nyanlända. Jag tror att man måste jobba ännu mer med subventionerade anställningar, höja taket för lönebidrag så att man faktiskt kan komma i arbete och tjäna pengar och ha en egen lön. Här finns så mycket kvar att göra och jag tycker att en någon grupp som verkligen behöver stöd att komma ut i jobb, så är det ju den här gruppen. Och jag blir provocerad över att så många får stanna hemma så länge. Och just det här med Arbetsförmedlingen, som du säger, det här är något som provocerar dig. Man får inte den hjälp man behöver. Man kommer inte till det första mötet, kanske ens. Vad vill ni göra där? Vad är det som har gått snett, som du ser det? Men många arbetslösa är ju arbetslösa en kort tid. De klarar sig via det digitala hjälpmedel och sådär. Man anmäler sig och man kommer ganska snabbt till jobb. Men man måste ju fånga de personer då som har särskilda utmaningar. Exempelvis en funktionsnedsättning. Eller det kan vara en person som inte kan språket så väl. De måste man ju fånga tidigt. Och se till att de får aktivitet. Nu vet vi att väldigt många har ingen aktivitet alls och fångas inte upp. Det var en tydlig liksom order till Arbetsförmedlingen. Varje år skickar man tillbaka miljarder och miljarder av pengar som skulle gå till de här grupperna.
Är det en resursfråga eller en kompetensfråga som du ser det? Det är en fråga om politisk styrning och prioritering. Den här gruppen måste prioriteras. Att vara en ung person, till exempel med autism, inte får stöd och hjälp. Man bor hemifrån, man har eget boende och man får ingen riktig kontakt med någon. Och inte vet vad morgondagen ska innebära. Det är ju, leder ju ännu mer till psykisk ohälsa, depression och ångest. Juridiken är ett annat område där det råder liksom brist och ojämlikhet för den här gruppen. Om du som privatperson är missnöjd med ett beslut som fattas av en myndighet och vänder dig till förvaltningsdomstolen, som är den juridiska instans som avgör den här typen av tvister, så saknas i princip möjlighet till rättshjälp, vilket gör att du tvingas då ensam mot en myndighet till exempel, om du inte själv har råd att betala för ett rättsligt biträde. Och av det här skälet så avstår många från att driva till exempel diskrimineringsfall. Så många personer med funktionsnedsättningar upplever att här finns det faktiskt inte en likhet inför lagen på grund av det här systemet. Vad anser Moderaterna om det här? Är det någonting som ni i grunden vill ändra på? Min utgångspunkt i politiken är att alltid lösa problem. Och det här är uppenbart ett problem för många. Det vi ser är ju att hemförsäkringen täcker ju en del av detta. Viktigt att man har den. Och det går ju att få hjälp även utan. Och man kan också vända sig till diskrimineringsombudsmannen om det är den typen av frågor. Men det är ju en djungel. Men är det så att någon av er som ser på det här har ett... Så här, jag har en idé om hur man kan lösa det här. Får ni gärna höra av er, för det ser jag som min uppgift. Att verkligen rätta till det som inte fungerar. Men vi har inga speciella liksom förslag just nu. Men alltid beredd att lyssna på intressanta förslag. Och Funktionsrätt Sverige har här, man ställer krav på en utredning av rättshjälpssystemet, till exempel möjlighet till en kostnadsfri rättshjälp i förvaltningsdomstolen. Är det här som du ser ett problem av den digniteten att du skulle vilja ställa dig bakom det här, att kräva en utredning av det här systemet så som det fungerar idag? Men vi är absolut beredda att se över detta. Och liksom, att plånboken ska inte styra om man får hjälp eller inte i Sverige. Så det är ju en väldigt viktig utgångspunkt, tycker jag. Vad gäller hatbrott så saknar personer med funktionsnedsättning samma rättsskydd som hatbrott som riktas mot andra grupper. Och dessutom så saknas funktionsnedsättning i de grunder som nämns i regeringsformen som idag skyddar mot diskriminering. Vilket gör att det inte görs några utredningar, samlas inte in någon statistik när det gäller motiv för brott mot personer med funktionsnedsättning. Har Moderaterna några konkreta förslag för att stärka det rättsliga skyddet mot hatbrott för den här gruppen? Och vad vi vill göra, det är ju se över hela brottsbalken. Egentligen göra om den. Den är skriven för en liten annan tid. Med väldigt fokus på gärningsmannen och alldeles för lite fokus på brottsoffret. Vi vill vända den där perspektiven. Och då menar jag att då kommer det också att underlätta för den här typen av brott. Har man ett annat fokus i hela liksom brottsbalken, då kan man också i en domstol göra bedömningar utifrån personens utsatthet vid olika typer av, man har blivit utsatt för kränkningar och annat, eller liksom övergrepp på olika sätt. Även hatbrott naturligtvis. Så har man brottsoffret i fokus istället för som man har idag i hela brottsbalken, gärningsmannen, så kommer ju personer, även som är utsatta för hatbrott och andra brott, få en annan ställning. Man tar hänsyn mer till personen och vem man är och vad man har för behov och hur utsatt man är helt enkelt. Men jag tänker på det här med att funktionsnedsättning då inte ens nämns i regeringsformen. Och jag vill koppla det lite grann till min första fråga. Men i regeringsformen nämns det väl? Nej, alltså inte i de grunder som idag ska skydda mot diskriminering. Och jag tänker på, och jag tänker på den här första frågan vi pratade om, ert idéprogram och de här, när vi pratade om ett jämlikt samhälle för alla. Och inte heller funktionsnedsättning nämns specifikt, utan man tänker det ska liksom, det finns där och det ingår. Är det här ett
problem att man kanske inte ser och liksom nämner funktionsnedsättning specifikt som gör att det kanske kan liksom glömmas bort och negligeras. Men så kan det absolut vara, och det är väldigt viktigt att vi vill ju ha fler poliser till exempel. Det är väldigt viktigt att poliser som jobbar med olika typer av rättsfall förstår och ser olika människors behov. Alltså man verkligen kan behandla människor utifrån det unika värde som den har. Så visst kan det vara ett problem om vi inte har det med utbildning till exempel. Att man inte har tillräckligt med resurser så att man kan utreda. Absolut. Mm. Jag tänkte avslutningsvis att vi skulle prata om det som beskrivs som en universell utformning. Det här är ju en tanke som löper som en röd tråd genom FNs funktionsrättskonvention och finns också med som en bärande princip i Sveriges nuvarande funktionshinderstrategi. Det vill säga att man från början ska utforma samhället på ett sådant sätt att alla får plats. Det är tillgängligt för alla. Vad vill Moderaterna göra för att skynda på det här arbetet? Det är ju någonting som man har pratat om väldigt länge i Sverige, men alla vet ju att det går också väldigt långsamt framåt. Mm. Vad krävs för att sätta fart på det här arbetet? Men jag tror det är inte alltid lagstiftning och utredningar som är lösningen, men att vi pratar tillsammans, att vi har det här samtalet nu, gör ju att jag blir ännu mer påmind om det som jag försöker tänka på hela dagarna, att göra Sverige bättre för alla. Men de här perspektiven är ju så viktiga att få in i det dagliga arbetet. Och sen till exempel när en regering lägger förslag. Jag sitter inte i regering nu, även om jag hoppas få göra det senare. När man tar fram utredningar, propositioner. Att man också ser till att många remissinstanser verkligen får vara med och tycka till om de förslag man har. Och då är det viktigt att ha en bredd av remissinstanser. Det vill säga de som har åsikter om de förslag som vi lägger. Att det är smått och stort behöver vi få med det här perspektivet. Mm. Och du säger åsikter här, men det handlar ju verkligen också om kunskaper inom det här området. Och kunskaper som finns inom inte minst funktionsrättsrörelsen. Mm. Och då tänker jag på det här med statsbidraget. Under de senaste 15 åren så har det skett en successiv urholkning av statsbidraget till funktionsrättsrörelsen, trots behovet av just den kunskap som finns här och som du nämner här för att få till de förändringar som krävs. Är ni beredda att höja statsbidragen till funktionsrättsorganisationerna? Det utesluter jag definitivt inte, utan det kan absolut behövas. Jag vill också bara be om bara korrigera mig själv. Du håller helt rätt. Det handlar inte bara om åsikter naturligtvis. Det var slarvigt uttryckt. Utan det handlar ju om kompetensperspektiv som man har när man är riktigt bra på vissa frågor. Vi är absolut beredda att se över nivåerna på statsbidragen. Det tror jag är en viktig sak för att också lyfta de här frågorna. Lyfta in dem i det offentliga rummet på ett tydligare sätt. Mm. Och konkret, just det där vad gäller beslutsprocesser på nationell nivå, du säger det är viktigt att lyfta in, men hur vill ni säkerställa att funktionsrättsorganisationerna konkret verkligen blir mer involverade och får en liksom tydlig plats i de här beslutsprocesserna framöver? Det är främst regering som lägger fram förslag på riksdagens bord, och innan man gör det så är det ju en lång process. Alltså man har en utredning, man tar in synpunkter från remissinstanser, och i det arbetet och redan i utredningsarbetet är det ju viktigt att en regering är tydlig med vilka perspektiv som man inte får glömma bort som ska finnas med. Mm. Så det är så vi vill jobba och kommer att jobba om vi bildar regering. Mm. Jag tänker det här är ju en del att få med relevanta parter i diskussionerna. Sen är det ju också perspektivet att analysera konsekvenser av förslag, av fattade beslut ur ett funktionsrättsperspektiv. Vad gäller statliga utredningar och sådär, att man verkligen säkerställer att
ja, vilka konsekvenser det kan få. Vad vill Moderaterna göra där? Men det hänger ju egentligen ihop. För att hela liksom en beslutsprocess från en idé, en tanke om vad man politiskt vill uppnå till att det blir ett lagförslag eller en förordning. Där måste man då se till, och det kan man göra strukturerat, att man får in olika kompetenser och perspektiv så att man inte blir smal i sitt beslutsfattande och exkluderar människor och grupper. Mm. Men återigen här, i det jämlikhetsperspektivet, när man tittar och analyserar konsekvenser av statliga utredningar, så finns inte funktionsrätt med som, alltså som specifikt angiven punkt. Så återigen där är det så att här är det någonting som inte har konkretiserats. Är det uppenbart ett problem? Så. Ja, är det ett problem så. Som du säger att det faktiskt då också kan glömmas bort? Absolut, definitivt. Är det någonting som Moderaterna vill se över framöver? Ja, absolut så. Det, precis som jag var inne på, det är ju väldigt viktigt när man fattar beslut som påverkar många, som ska föra utvecklingen i samhället framåt till det bättre. Då måste också många vara med och ge synpunkter, komma med sin kompetens. Det är ju viktigt för allt beslutsfattande och för demokratin. Mm. Vi slutar med de orden. Stort tack Elisabeth Santesson för att du var med oss här idag och svarade på frågor. Tack. Tack själv.